Gjorde ett mål idag. Matchen såg lite tung ut annars. Vad säger du? Ja, det var svårt. Det var en liten rink och sådär. Det var svårt. Det var lite annorlunda att spela, men jag tyckte det var roligt. Roligt att vara en liten rink, men vi gjorde väl inte vår bästa match vi har gjort på den här försäsongen, men bra att vi kunde vinna ändå. Såg ut som att ni inte alls fick ut det här anfallsspelet som ni fick i HV1-matcherna? Ja, ja, exakt. Sen, det kan väl ha med att göra just att det är lite rink också. Vi har ju inte spelat på det, vi har ju bara tränat två träningar på det också, så att vi har väl inte riktigt vant oss. Så det kanske är det som är lite skillnad, men det ska egentligen inte vara så stor skillnad. Men det viktigaste är att vi tog 3 poäng tycker jag i alla fall. Sen visa att vi kan vinna även fast vi inte spelar våra bästa hockey. Vad tycker du ändå gör att ni får hem de här 3 poängen? Jag vet inte. Det var väl Veslav, vill jag säga. Han var grym. Han stod ju på huvudet några gånger. Och så var väl han framförallt som räddade oss och höll oss kvar i matchen. Sen hade vi ju några frilägen. Macka gjorde bra på sitt friläge och vi utnyttjade våra chanser. Så det var bra. Och ditt mål? Ja, jag fick bra pass av Åberg och sköt. Och sen försökte jag bara störta på returen och försöka kriga in den och studsa in rätt, så det var skönt. Hur tänker du för morgondagens match, så att ni är lite mer redo för den här ringstorleken? Ja, det ska vi nog vara, men ja, som sagt, det tar väl ett tag att vänja sig, men det ska vi nog vara, och det... Ja, det ska vi nog vara, tror jag. Jag tror vi spelar bättre imorgon än vad vi gjorde idag. Ingen respekt för finska mästarna? Nej, jag visste inte att det var mästare. Jag tror det var Jokerit, men... Nej, men det är absolut respekt har vi väl, men vi fruktar dem inte.